Så roligt att just du är nyfiken på vad Här är jag-konfirmation är för något. Jag heter Kristina och jag är en av de ledare som ni kommer att möta då du kommer hit. På en Här är jag-konfirmation, då brukar man samlas här i Tunabergskyrkan. Och kommer du direkt från skolan så börjar vi med att fika. Sedan går vi in i det här rummet. Och där brukar vi samlas och prata om saker som gör oss glada. Och om det som gör oss ledsna. Och så skapar vi också massor med olika saker. Och vi kommer prata om Gud. Och vi kommer ha riktigt roligt. En gång kommer vi nog göra en utflykt. Vi kommer gå på gudstjänst tillsammans. Varje konfirmationsgång avslutar vi i kyrkan. Här vid ljusbäraren brukar vi alltid samlas det sista vi gör och tända ljus för det som finns i våra hjärtan just den här dagen.